Hej! Visste du att du kan äta godis och snacks mer hållbart? Du vet säkert redan att allt vi gör i vardagen påverkar andra människor och miljön. Det gör även ditt konsumerande av godis. Därför vill vi på Godisbanken komma med alternativ på hur du kan äta godis mer hållbart. Säg att du älskar choklad och köper en sån här chokladkaka i veckan. Vad skulle det innebära om du köper en som är rättvisemärkt? Jo, när du köper en produkt som är rättvisemärkt, eller Fairtrade som det också kallas, innebär det att de som producerar chokladen får rättvisa arbetsförhållanden och en skälig inkomst. Vilket i sin tur gör att de kan ge sin familj utbildning, mat och trygghet. Vi på Godisbanken har många hållbara alternativ, men också ett klassiskt sortiment. För vi tycker inte att det ska vara skamligt att unna sig.